Elektriskt eller air? Air. Air såklart. Ja, air. Va? Du får inte vara, jag får inte vara här och hjälpa till. Bo på landet eller i stan? Bo på landet. Landet. Mjukiskläder eller stylish? Mjukis är det liksom lite sån comfortable, ja. All the way. Mjukiskläder. Melodifestivalen eller Masked Singer? Melo. Melodifestivalen. Singel eller i förhållande? Hej, i förhållande. Snabba svar. I förhållande. Ja.